Hejsan! Jag tänkte vi skulle ta och gå igenom lite grann på hur vi kan få en kamera att följa efter spelaren i ett spel som scrollar framåt. och eh, Vi hoppar in i Unity och kikar på hur vi ska lösa det där. Det jag har än så länge är ett eh, spel. Tråkigt spel. Eh, det är en boll som kan studsa uppåt och nedåt. Om jag trycker in space så hoppar bollen uppåt. Men jag vill ju så gärna verkligen att eh, spelplanen ska röra sig framåt också. I fixed update-funktionen för min player så ger jag en kraft eh, uppåt om man trycker på space. Jag vill dessutom att eh, spelet ska röra sig lite framåt. Så i den här fixed update-funktionen så vill jag ge en kraft så att den här bollen rör sig framåt också. På samma sätt som jag har gjort alldeles nyss så säger jag att jag vill ge en kraft som är en vektor 2 och kraften jag vill ge är right. Så på samma sätt här kan vi ge en kraft uppåt och nu ger jag en kraft åt sidan. Vi sparar det här, återvänder till Unity och ser att eh, i fixed update-funktionen så rör sig nu bollen framåt. Eh, bollen rör sig så mycket framåt så att den faktiskt simmar ur bild. Inte bra, inte bra. Jag tycker nog att det vore bättre om kameran följde efter den här bollen För den stack iväg alldeles för långt faktiskt. Det tar vi och skriver. Eh, Före vi skriver det så vet jag om att eh, så om vi bara ger den här den här saken kraft åt höger hela tiden så kommer vad det lider hastigheten, det är så velocity i högerriktningen på det här att bli ohyggligt stor. och Jag vill på något sätt sätta in en maximal hastighet för hur snabbt den kan gå. Jag vill inte putta bollen framåt oavsett. Jag vill kolla hastigheten på den här och om hastigheten är säg 10 så får man inte putta den snabbare. Och det gör jag genom att fråga helt enkelt min Ridded Buddy hur snabbt kör du? Och eh, snabbhet eller velocity heter det mycket riktigt. Så jag frågar min Ridded Buddy hur snabbt åker du i X-led just nu? Om den åker under hastigheten 10 då kan jag ge den en kraft framåt. I annat fall inte. Så på det sättet så kan jag då få min boll att helt enkelt maximera ut på en hastighet på 10. Jag kan ta, vi kan ta och pröva det där lite grann. Vi tar och lägger till på måsvingar så ska vi skriva ett par rader till i den här funktionen skriver ut en liten debug-utskrift tänker jag med vad det är för hastighet som den har just nu. Det gör vi genom att säga debug.log och skriva ut värdet eh, hastighet. Det här ska snart suddas bort så om jag stavar fel så gör det ingenting än. Och Det vi kollar är alltså våran rigidbuddy. Vad har du för velocity i x-led just nu. Sådär. Så vi kollar hastigheten och sen så skriver vi ut för vad hastigheten är. Om vi tar och playar den här så ser vi att nere här i kanten borde hastigheten komma upp. 1, 2, 3, 4, 5. Snabbare och snabbare går det. Ända tills vi kommer upp till 10 km i timmen. Då går det helt enkelt inte fortare. Om jag zoomar ut riktigt ordentligt så ser jag att min Spelare håller fortfarande på att flyga runt här men den kommer inte att åka snabbare än 10 Det vill säga jag har lagt en liten, liten hastighetsbegränsning på den där. Men det var inte det problemet var. Problemet var ju kameran. Att kameran inte hängde med. Så det vill vi fixa. Jag vill att kameran ska kolla var är spelaren och placera sig själv så att spelaren är på samma ställe i bildrutan hela tiden. För att göra det där så hoppar vi till kameran lägger på ett litet skript. Vi kan kalla det här skriptet för Camera Controller exempelvis. Camera Controller-skriptet får jag återigen flytta in i skriptskatalogen. och eh, nu ligger skriptet i skriptskatalogen Så! Vad vill vi då ska hända? Jag vill ju att kameran ska förflytta sig beroende på var spelaren är. Och för att göra det så behöver jag ju veta, hörru, jag öppnar två saker. Jag behöver veta var är kameran och var är spelaren? Kameran har ju en position som kallas för en transform. Jag kallar den för en en player position. Player position exempelvis. Jag har en kamera och kameran har också en viss position. Jag vill veta var någonstans är kameran i förhållande till spelaren. Det finns ju en offset däremellan så att säga. Vi tar och kollar upp den här Camera Offset. Den vill vi använda oss av. Okej, i startfunktionen, det här det ska avgöras. Jag vill veta var min spelare är någonstans. Var är min player position någonstans? Finns en funktion för att ta reda på allt möjligt vad det gäller sådana där saker. Jag vill fråga rent generellt alla game som finns. Hitta ett game som har en tagg som är just player. Om jag vet player taggen. Så kan jag fråga dess transform om var någonstans den är. Nu frågar vi efter en transform och sparar undan transformen i player position och player position är just en transform så det kommer att funka. I alla fall om vi i vår eh, spelare har taggat spelaren som just player. Har vi inte gjort det så kommer vi inte att ha något objekt som heter player och då kommer inte det här att fungera. Kameran ska ha en offset och för att få reda på offseten till kameran så behöver jag kolla var är kameran just nu i förhållande till spelaren. Jag har ju fått reda på var kameran befinner sig och jag har tagit reda på var spelaren befinner sig. Så det där borde vara lite enkel matematik. Jag frågar min egna transform. Min egna transform. Den har en position i x-led. Och eh, differensen mellan min egna position. Nu är jag i Camera Controller så Transform blir alltså kamerans position för tillfället. Om jag tar differensen mellan kamerans position och eh, playerns position. Som jag hittar genom att fråga Playposition, Transform, Position, X. Då får jag updated eh, Offseten. Eller då får jag reda på offseten. Alltså vi har ju kameran på en viss plats och vi har eh, spelaren på en viss plats. I det här fallet så har vi ju våran player där och våran kamera kan vi inte riktigt se. men Den är ortografisk men kameran är på ett annat ställe. Så för att ta reda på vilken offset vi har mellan kameran och spelaren så frågar vi helt enkelt var är kameran och var är spelaren. Så nu behöver vi då se till att uppdatera positionen för kameran så att kameran flyttar sig med spelaren. Och eh, vi har redan räknat ut det mesta. Vi behöver ha reda på var är kameran. så eh, Vi tar reda på Camera position. Så där Och eh, kamerapositionen den får vi ju reda på genom att fråga var är transform.position någonstans. Det är där vår kamera befinner sig eftersom vi är just i vår Camera controller. Vi använder ju samma sak här för att få reda på vilken x-position den befann sig på bland annat. Sådär, nu vill vi ha då en ny kameraposition. Så vi säger att kamerapositionen helt sonika ska vara alltså i X-led menar jag. Kamerapositionen ska ju vara spelarens position, alltså Player Position. Punkt position i X-led plus den offseten som vi hade på våran kamera. Alltså skillnaden mellan kamerans position och eh, spelarens position. Var någonstans på skärmen så att säga som spelaren var. Jag kan göra så där också så ni ser vad jag skriver. Eh, den här nya kamerapositionen som vi har den vet vi eftersom vi befinner oss i Camera Controller, det är ett skript på kameran. Kamerapositionen i X-led är ju där spelarens X-led är plus den här offseten som vi hade räknat ut. Det enda som återstår är att placera våran transform, alltså säga transform.position och eftersom vi är i Kameran så betyder Transform position. Kamerans position. Och den här positionen ska då vara den här nya positionen som jag räknat fram på det där sättet. <hör> Ber lite om ursäkt för att jag simmade ur bild och skrev saker och ting utan att visa vad jag skrev. Det var ytterst otrevligt av mig. Nu ska vi se här. Vi trycker på play-knappen. Och ser mycket riktigt att kameran uppdaterar sig med spelarens position. Vi har även gjort det så snyggt att om vi ändrar positionen. För trycker på player och ändrar positionen till player där uppe. Så kommer kameran att hänga med eftersom vi hela tiden frågar efter den här positionen som spelaren har. Och om vi tar och istället flyttar våran spelare ner ditåt så kommer exakt samma sak att inträffa. Var någonstans vi placerar våran spelare spelar ingen roll därför att det är i första framen som vi helt sonika frågar. I startframen så frågar vi var är spelaren, var är kameran och vilken offset är det de två emellan. Så på det sättet så kan vi ta och snajsa till en liten funktion som ser till att kameran håller sig i och zoomar in eller rättare sagt visar upp var spelaren befinner sig hela tiden. Precis det hade jag hoppats på. Tack för mig.